Ska jag vara helt ärlig så tycker jag att det blir svårare och svårare att hitta drivet till att göra svenska videor. Ni som följer mig vet att jag framförallt föredrar att göra content på engelska rörande olika sorters datorspel eller fantasy och sånt mer överlag. De få videorna jag faktiskt gör på svenska brukar vara berörande min Muminsamling. Men nu de senaste månaderna har det varit jättesvårt för mig att hitta faktiskt någonting Mumin-relaterat. Jag letar på loppisar, jag håller koll online på auktioner. Men jag har faktiskt börjat tycka att det börjar bli riktigt svårt nu. Framförallt Mumin är väldigt populärt. Men sen också, inte bara för att många köper det, men sen min samling börjar bli så stor att jag faktiskt har majoriteten av muggarna jag vill ha. Och jag är inte särskilt intresserad i att köpa på mig för att ha dubbletter. Absolut hade det kunnat vara kul att köpa på sig och få sälja vidare. Men det är ganska svårt just nu att med inflationen och allt och inte orka köpa saker bara för att. Jag försöker tänka smart, spara undan och se vars framtiden tar vägen. Man vet aldrig vad som händer i Sverige så som läget ser ut nu. Som ni kanske ser, som också var i förra veckans video, så har jag kvar samma blåmärke på läppen. Jag vet inte riktigt vad som har hänt. Men jag får se ut som jag gör ett litet tag tills det har lagt sig. Så i den här videon tänkte jag visa de få Muminmuggarna och Muminföremålen jag faktiskt har fått in nu de senaste månaderna. Så jag ska börja visa. De flesta är faktiskt gåvor och presenter från min underbara mamma. Hon samlar också på Muminmuggar, så hon ville ge mig några som hon vet att jag haft intresse för och jag är jättetacksam för det. Det första föremålet är inte en mugg utan det är en kanna. Och det är de äldre kannorna. Ni som har sett eller samlar eller är intresserade, ni kanske lägger till minnet att de nya Muminkannorna är högre. Det är en av de gamla låga kannorna. Och det är med trycket familjen. Så den går från blå till röd till gul. Under kan vi även se Arabias kronstämpel. De använder när de fortfarande producerade i Finland. Den här kannan går upp mot 2000 kronor på Tradera. Jag kan se Muminpappan, Muminmamman, Lilla My, Mumintrollet och Snorkfröken. Så det är hela Muminfamiljen här. Den underbara kannan. Jag kommer nog mest troligtvis placera den tillsammans med familjemuggen som jag också har på min hylla. Det andra föremålet som inte är en Muminmugg, som jag också fick av min mamma, är de äldre stora statyerna. Jag tror den här porslinsfiguren är från 90-talet. Och det är med Muminmamman. Den här fick jag nu i samband med flytten. För att min mamma inte tyckte att jag skulle glömma bort den. Nu kan jag göra det. Jag har inte planerat att glömma bort eller tappa kontakten med min mamma. Här under kan vi se en pytteliten krona som säger Arabia Finland. De här är jag lite osäkert värdet på. De enda andra porslinsfigurer jag har är de mindre Muminfamiljen. De som fortfarande tillverkas nu. Men jag tycker det är en jättefin figur. Och den kommer jag också sätta någonstans i hyllan. På
Jag måste säga att jag tycker det börjar bli svårt med att hitta placering. Ni kanske ser här bak. Jag har ju alla mina Mumimuggar i stringhyllan. Men jag planerar i framtiden att sälja den. Kanske när vi flyttar eller köper hus. För jag tycker jag litar inte på den för det första. Jag är rädd att den kommer falla ner från väggen. Men sen också att den blir jättedammig och det tar mycket plats. Så jag hade nog hellre bara haft ett vanligt, lite äldre, gammaldags vitrinskåp. Jag har sett lite inspirationsbilder online och hittat olika som jag tycker om, som jag funderar att skaffa. En av muggarna jag också fick av min mamma är lätt snöfall. Och den har kvar etiketten. Så det här är vintermuggen från 2018. Jag kommer ihåg att det här var typ i samband med att jag började strax innan samla på Mumimuggar. Och den här fanns då kvar på Ital Outlet. Riktigt billigt. Och jag bara nej. Jag tycker vintermuggarna har så deprimerande motiv. Så jag skaffade dem inte då. Det var dumt nu för nu är de dyra. Men det är Mumintrollet som står ute i ett lätt snöfall. Det är någonting som jag märker nu. Jag kommer sakna när jag har flyttat från norra Sverige till södra Sverige. Och det är, jag tror inte det kommer komma snö här. Kanske någonting, men det smälter bort samma dag. Så jag kommer verkligen få se nu skillnaden på klimaten här i landet. Sen var det sista föremålet jag fick av min mamma i present. Jag vet, jag låter jättespoiled, men jag brukar också ge min mamma mycket presenter när jag hittar saker jag vet hon gillar. Så det går båda vägarna. Det är inte bara jag som får saker, okej. Så jag är jättetacksam. Det är Mumimamman och bären. Det här är en av de äldre muggarna. Och den här ger mig så mycket nostalgi. Mamman som plockar bär. Här är hon med sin lilla portmonnä. De här äldre muggarna är faktiskt svåra att få tag på. Framförallt loppisar. Men då får man köpa dem ganska dyrt second hand. Även den här kronan Arabia Finland. Den enda som inte hade kronan, det var lätt snöfall säsongsmuggen från 2018. Då hade de redan gått över till att börja producera i Thailand. Nu är det dags för en mugg jag faktiskt köpte själv. Jag kunde inte låta bli. Som ni såg i somras fann jag en havsprisplatina, den numrerade upplagan, som idag är värd cirka 14 500 kronor på olika hemsidor. Men då släppte de även den vanliga havspris som inte har platinadetaljen. För jag tänkte att jag vill ha en version jag även kan använda då jag bara har min havsprisplatina som står. Det enda som är synd med de här nya fodralen är att som ni ser så sitter inte det yttre fodralet på lika bra som de andra Mumindagsmuggarna. Så det måste jag säga är en downgrade. Även den här har kvar etiketten. Jag har inte använt den än. Insidan av snäckstämpeln. Men skillnaden på den här och havsprisplatina är att det här trycket sitter under glaseringen. På havsprisplatina kan man känna på utsidan av muggen. Du känner var trycket är. Hästskon är inte platina. Och inte åran som Muminpappan håller i. Jag gillar verkligen de här Mumindagsmuggarna. Jag tycker den här årets var otroligt fin och jag är väldigt glad
glad av båda versionerna av muggen. Sen hade jag även turen att vara en av de första i kön för att köpa Muminmuggen som kom ut nyligen. Och det var 100 års jubileum med finnar. Så den muggen har jag, men för tillfället är den hemma hos min mamma. Jag var uppe och hälsade på i norra Sverige. Hon och jag satt tillsammans och beställde hem till henne några muggar vi tänkte ha. Vi hade turen att köpet gick igenom. Jag tror att den specialmuggen tog slut på 5 minuter online. Sen gick det inte att köpa mer. Så den har jag inte här och jag funderar om jag bara väntar tills jag kan åka upp och hämta den. Eller om jag får posta den ner. Ärligt talat känner jag ingen riktig stress för det. Jag har tagit en liten paus i mitt samlande och försöker fokusera på lite annat i mitt liv. Jag har ju kvar den här lilla broschyren och jag tror inte att de gör dem längre. Men som ni kanske ser, det finns många muggar kvar att samla på. Men jag börjar ha många av dem. Det svåra är att jag vill verkligen få tag på min drömmugg. Och det är den här. Mumintrollet dagdrömmer. Den går inte för under 26 000 kronor och just nu det är mycket pengar. Alla stigande priser, att hyrorna går upp. Jag tror vi skulle få på våra lägenheter en sjuk hyreshöjning nu nästa år. Så man får spara och drömma om framtiden, eller hur? Just nu känner jag för mig att det är en prio att spara till hus och till framtiden istället för att köpa på mig saker. För det kommer jag ha tillfälle att göra i framtiden hur som helst. Jag hoppas innerligt att ni tyckte den här videon var någorlunda lugnande. Det var länge sedan jag gjorde något på svenska. Och det kommer nog tyvärr förbli på det sättet ett tag i alla fall tills jag hittar mer inspiration. Tack så mycket att ni såg den här videon. Så syns vi nästa.